Vi ska börja med att läsa i första Mosebok 12 när Herren kallar Abraham. Det är en så fantastiskt innehållsrik text fast den är kort. Herren sa till Abraham: gå ut ur ditt land och från din släkt och din fars hus och bege dig till det land som jag ska visa dig. Där ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort, och du ska bli en välsignelse. Jag ska välsigna dem som välsignar dig och förbanna den som förbannar dig. I dig ska alla släkter på jorden bli välsignade. Med de här raderna så lägger Gud fast den kommande historien. Det är på något sätt så att det behöver inte sägas mer än så här. Sen rullar allting på av sin egen inneboende dynamik. Det gick naturligtvis inte alls som Abraham hade tänkt sig. Han trodde att nu skulle det krylla av söner i hans hus, och det vet ju att det gjorde det inte. Utan Herren hade helt andra planer. Men vi ska ta och forska lite grann i vad det är som Herren är ute efter. För det är så här att människan behöver förvandlas. Och vi kan se det kanske allra tydligast hos profeten Jeremia. Vi ska titta i det 17 kapitlet. Jeremia suckar en hel del över sitt eget folk, och naturligtvis inte bara över Israel utan också över mänskligheten i stort. Han säger så här, 17 kapitlet och 9 versen. Bedrägligare än allt annat är hjärtat. Det är obotligt sjukt. Vem kan förstå det? Ja, vad är det som är bedrägligt? Ja, det är människans längtan. Därför att det är längtan som styr våra gärningar. Det vet varje reklammakare och varje folkuppviglare. Att man ska få tag i en människas längtan, så har man henne som i ett snöre. Men människans längtan, är det något sjukt med? Hon vill egentligen inte det som är rättfärdigt. Därför att rättfärdighet, det handlar om att ge. Medan orättfärdighet handlar om att ta. Och vi vill helst inte ge. Önskar oss inte rättfärdighet utan rättvisa. För rättvisan kan man kräva, men rättfärdighet är spontant givande. Och skillnaden mellan rättfärdighet och rättvisa är en klurig sak. Och det är det som är så obotligt sjukt, och vi ser och förstår inte hur vilken skillnad det är på de här begreppen. Och det är detta som nu Herren är ute efter att fånga in. Det är det historien här går ut på. Att komma till den punkten där vi av fri vilja avsäger oss den längtan som skapar problem, som förstör, som utnyttjar, som kränker, misshandlar, tar för sig, krigar. Och Gud gör ju detta på sitt alldeles eget sätt. Han försöker inte minska på våra krig, han försöker inte dämpa vår längtan, för då bara växer den. Utan han låter oss leva ut vår längtan tills dess att det blir så tokigt att vi ropar på hjälp. Och därför så blir historien inte den
det scenario där det blir bättre och bättre dag för dag och större segrar och större frihet och fler reformer och allt det där som politiker brukar lova, utan istället så blir det tokigare och tokigare tills det till sist blir alldeles galet. Och då griper Herren in. Och vi kan ju lika gärna läsa om det direkt. Zakaria är ju den som har den överlägset bästa beskrivningen av det här i hans 14 kapitel. Det står så här. Se, Herrens dag kommer. Då ska man dela bytet bland er. Ty jag ska samla alla hedna folk till strid mot Jerusalem. Staden kommer att intas, husen plundras och kvinnorna våldtas. Halva staden ska föras bort i fångenskap. Men återstoden ska inte bli utrotad. Sedan ska Herren gå ut i strid mot dessa hedna folk, så som han stred för på drabbningens dag. På den dagen ska han stå med sina fötter på Oljeberget, mitt emot Jerusalem, österut. Oljeberget ska delas mitt itu från öster till väster till en mycket stor dal. Genom att ena hälften av berget viker undan mot norr och andra hälften mot söder. Och ni ska fly ner i dalen mellan mina berg, till dalen mellan bergen ska sträcka sig till Atzel. Ni ska fly som när ni flydde för jordbävningen på Usias, Juda kungs tid. Då ska Herren min Gud komma och alla heliga med dig. Det ska ske på den dagen att ljuset blir borta. Himlens ljus ska förmörkas. Det blir en särskild dag känd av Herren, inte dag och inte natt. Men det ska ske att när aftonen kommer blir det ljust. Det ska ske på den dagen att rinnande vatten ska utgå från Jerusalem, ena hälften mot östra havet och andra hälften mot västra havet. Både sommar och vinter ska det vara så. Herren ska vara konung över hela jorden. På den dagen ska det ske. Herren är en och hans namn är ett. Ja, alla andra folk än judarna, det som brukar kallas för hedningar i Bibeln och till vilka svenskarna bland annat räknas. Alla dessa folk ska komma att förena sig i en fiendskap mot Israel. Läser vi andra texter i Bibeln så förstår vi att Israel har varit skingrat ut över jordens yta. Men har kommit tillbaka och fått tillbaka sitt land. Upprättat en egen nation och besitter Jerusalem. Och nu kommer alla de andra folken med en ambition att ta Jerusalem ifrån Israel. Och kanske också att utrota Israel. Återstoden ska inte bli utrotad, står det. Det låter ju som det var angriparnas avsikt. Och när man ser hur Sions vises protokoll, som ju är en förfalskning, hur den säljs i Mellanöstern, i arabländerna eller Hitlers Mein Kampf, så förstår man att tanken på en utrotning kanske ligger närmare än vad vi förstår. Men när det ser ut som om hela det här företaget skulle lyckas, om man nu får använda det ordet, så står det en väldig gestalt på Olivberget. Och vem är det som kommer för att rädda Israel? Ja, det måste ju vara Messias. Vem annars? Om någon text ska handla om Messias så måste det ju vara den här. Men vad kallas han i den här texten? Han kallas för Herren. Och tittar vi i den hebreiska grundtexten så finner vi de här fyra bokstäverna som ingen riktigt vet hur de ska uttalas. Jod, He, Vav, He. YH, WH brukar vi skriva med svenska bokstäver. Och det är ju alltså Gud själv. Han kommer
Och när han sätter fötterna på Olivberget så brister hela berget i två delar. Och det är ju inte att undra på. Men detta betyder ju alltså att vi redan i Gamla testamentet, i den hebreiska bibeln, har det klart utsagt att Messias är en gudomlig person. Han både kommer att födas som människa i Betlehem, men han kommer också att sätta sina fötter på Olivberget, samma berg som Jesus lämnade när han togs upp till himlen. Och han kommer för att rädda Israel från förföljarna. Och det är ju nu intressant. Vi ska gå lite på spaning i Bibeln och leta efter andra texter där vi förstår att det är Herren själv som kommer och ställer allt till rätta på jorden. Vi ska slå upp i Psaltaren, den 96:e psalmen. Och där ska vi se att där möter vi också Herren. Må himlen vara glad och jorden fröjda sig. Må havet brusa och allt som fyller det. Må marken glädja sig och allt som är därpå. Jubla skall alla skogens träd inför Herren, ty han kommer. Han kommer för att döma jorden. Han ska döma världen med rättfärdighet och folken med sin trofasthet. Ja, här är det Herren som kommer. Och det är ju ingen tvekan om att han kommer hit till jorden. Och det är återigen Herren. Jahve, som vi brukar uttala de här fyra bokstäverna. Om det nu är rätt eller inte, det är ju ingen som vet. Och vi förflyttar oss till profeten Joel. För att där ska vi se att det här slutscenariot som vi läste om i Zakaria, det finns på fler ställen. Tredje kapitlet och 9:e versen. Ropa ut detta bland hedna folken. Kalla till helig strid. Väck upp hjältarna. Låt alla krigsmän komma och rycka fram. Smid era plogbillar till svärd och era vingårdsknivar till spjut. Låt den svage säga, jag är stark. Skynda er att komma alla ni hedna folk här omkring och församla er. Sänd Herre dina hjältar dit ner. Låt hedna folken resa sig och dra ut till Josafats dal, ty där ska jag sitta till doms över alla hedna folk här omkring. Låt lien gå, ty skörden är mogen, kom och trampa, ty pressen är full. Presskaren flödar över, ty deras ondska är stor. Det är skaror på skaror i domens dal, ty Herrens dag är nära i domens dal. Solen och månen förmörkas och stjärnorna mister sitt sken. Herren ryter från Sion, från Jerusalem låter han sin röst höras så att himlen och jorden bävar. Men Herren är en tillflykt för sitt folk, ett skydd för Israels barn. Och ni ska förstå att jag är Herren, er Gud, som bor på Sion, mitt heliga berg. Jerusalem ska vara heligt och främlingar ska inte mer ta vägen genom henne. Och det ska ske på den tiden att bergen ska drypa av drusaft och höjderna flöda av mjölk. Alla bäckar i Juda ska flöda av vatten. En källa ska utgå från Herrens hus och vattna Kasiedalen. Ja, här är Herren igen och han räddar sitt folk från hedna folken som mangrant och tillsammans kommer ut för att strida mot Israel. Nå, vad har detta med Herrens kallelse till Abraham att göra då? Jo, eftersom människohjärtat är obotligt sjukt
så kommer Israel inte att kunna följa Herrens vilja. Herren ger Torah, det vi kristna kallar lagen, till sitt folk. Men folket har ju kvar sitt gamla människohjärta, så att säga. Och därför så används ordet uppror eller upproriskhet på ungefär 80 ställen, bara i Gamla testamentet. Och det är inte minst Jeremia som suckar över detta. Herren talar genom Jeremia, andra kapitlet, verserna 33-35. Hur skickligt går du inte tillväga när du söker kärlek? Därför kan också de sämsta kvinnor lära av dina vägar. På dina mantelflikar finner man blod av fattiga och oskyldiga, fastän det inte ertappats vid inbrott. Trots allt detta säger du, jag är oskyldig. Han är inte längre vred på mig. Men jag vill gå till rätta med dig, därför att du säger, jag har inte syndat. Utan när ökenvandringen är över och folket ska gå in i löfteslandet, så sluter Gud ett nytt förbund med Israel. Och betonar igen hur viktigt det är att folket håller alla bud och stadgar som Herren har gett. Ändå vet Herren att det kommer inte att fungera. Utan han talar i ganska klara ordalag om att det här kommer i sinom tid att leda till att folket skingras ut över jordens yta. Och där kommer Israels folk att lida svårt, därför att de andra folken kommer att förbanna Israel. Och där har vi då löftet att den som förbannar dig ska jag förbanna. Och den förbannelsen tar sig bland annat uttryck i att alla hedna folken till sist förenas i en kamp emot Guds folk och därmed också mot Gud själv. Men Herren återsamlar alltså sitt folk. Och då står det så här i 5 Mosebok 30, vers 6. Herren din Gud skall omskära ditt hjärta och dina efterkommandes hjärtan så att du älskar Herren din Gud av hela ditt hjärta och av hela din själ. Då ska du få leva. Och Herren din Gud ska lägga alla dessa förbannelser på dina fiender och på dem som hatar och förföljer dig. Du ska på nytt lyssna till Herrens röst och följa alla hans bud som jag idag ger dig. Herren din Gud ska ge dig överflöd i allt vad du företar dig. Och då det gäller dina barn, avkomman från din boskap och grödan från din mark. Ty så som Herren fröjdade sig över dina fäder ska han åter fröjda sig över dig och göra dig gott. Alltså, folket är tillbaka. Och folkets hjärtan har då luttrats. Det är ju en bild som används ofta i Bibeln. Att luttra som silver eller som guld, rensa bort slagget. Och nu till sist så kommer också folket att få möta Herren. Men i Mose avskedsång som vi hittar i 32 kapitlet i 5 Mosebok. Där talas det om folkets förskingring till följd av folkets synder. Och hur Herren plötsligt oväntat kommer för att rädda folket. Det står så här i 36 versen. Ty Herren skall ta sig an sitt folks sak. Eller Herren skaffar rätt åt sitt folk, tycker jag är en bättre översättning. Så står det i Bibel 2000.
Herren ska ta sig an sitt folks sak och förbarma sig över sina tjänare. När han ser att deras kraft är borta och att ingen finns kvar, varken slav eller fri. Då ska han fråga, var är deras gudar? Klippan de tog sin tillflykt till. De som åt deras slaktoffers fett och drack deras drickoffers vin. Må det stå upp och hjälpa er, må det vara ert beskydd. Se nu, jag är Gud. Det finns ingen Gud vid sidan av mig. Jag dödar och jag gör levande. Jag slår och jag helar. Ingen kan rädda ur min hand. Ja, här säger nu Gud att det är bara han som kan uppväcka döda. Och det kommer man till sist att få upptäcka, judar såväl som hedningar. Och att det finns ingen annan Gud. Och det är viktigt också att notera att när gör han det? Jo, när han ser att Israels kraft är borta. Alltså att de inte klarar sig själva. Och det betyder alltså att Israel kommer att komma i ett trångmål som består i att övriga folk vill ta landet ifrån dem och kanske också att utrota folket som folk. Vi kan tänka på andra världskriget. 1938, alltså före kriget, när alla förstod vad Hitler avsåg när det gällde judarna efter kristallnatten och Nürnberglagarna och annat. Då var det en konferens i Evian där frågan var om det fanns några länder som ville ta emot immigranter ifrån Israel eller från Tyskland, judiska immigranter. Inte ett enda land förklarade sig villigt. Inte ett. Efter kriget så bodde någonstans mellan 250 000 och 400 000 totalt utblottade judar bodde i läger i Tyskland. Och frågan var om det fanns något land som kunde tänka sig att ta emot judar. Inte ett land ville. Och det stimulerade naturligtvis judar både i Mellanöstern och överallt annars att se till att man nu fick en fristad, ett eget land att återvända till. Och det här talar ju en hel del om hedna folkens fiendskap mot Israel. Sjukt är hjärtat, obotligt sjukt. Och det är först när Herren står på Olivberget som alla blir liksom tagna på bar gärning. Jag föreställer mig att Israel kommer att säga, ja så det var du i alla fall. Och hedna folken kommer att säga, jaha ja så det var du. Och jaså, det var Israel. Aj, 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 vad gör vi nu? Då först kan Herren komma till tals med mänskligheten om dess behov av förändring. Då kan han uppväcka döda. Då kan historien sägas vara avslutad.